Hej och välkommen tillbaka. Den här genomgången går jag igenom beräkningar då vi vet procentsatsen. Som ni ser här kanske, jag har en triangel här. Jag ska berätta lite om den här triangeln innan jag går i de exempel som finns i boken. Till exempel, kom ni ihåg att för att räkna procent i decimal, så räknade vi delen av det hela. Till exempel, för att räkna den i procent i decimal, så har vi till exempel 9 tjugofemtedelar till exempel. Så har vi 9 dividerar med 25 till exempel, så får vi 0,36. Då vet vi att det här är 36%. Så jag kan kanske ta det här nu då. Jag skriver här. Så jag har delen där uppe. Och sen hela här. Multiplicerar jag med procent i decimal. Så när jag räknar decimal, den här, då dividerar jag delen med det hela. Och så den här strecken här menade jag att vi dividerar den. Och den här punkten här är det multiplikation. Så om, jag ska bara sudda den här nu då. Så om vi beräknar då, vi vet att procentsatsen, det är viktigt att vi måste omvandla den först i decimal. Okej. Och så vill vi veta beräkningar. Vill vi veta delen, så om vi vill ha delen, vi multiplicerar hela med det är procent i decimal form. Om vi vill veta hela, här nu då, hela har jag nu, då dividerar vi delen med procent i decimal. Ska vi titta på några exempel, och jag tar fram med mig den här triangeln då när vi går igenom. Jag ska bara ta bort den. Ska vi ta några exempel nu då? Till exempel, hur är sidan 76 i er bok? Hur beräknar vi 12% av 250? Så är det 12% av 250 kronor. Så har vi hela är 250 kronor. Och hela är hela tiden motsvarar 100%. Okej, så har vi andelen, så har vi 12%, eller det är motsvarar, jag ska inte använda den, 0,12. Alltså 1200 delar är 0,12. Och den som fattas är delen. I min triangel så har jag delen där. Det finns olika metoder att göra det. Jag gör här. Metod 1 skriver jag. Metod 1. Den som ni har lärt er på grundskolan. Till exempel. 100% motsvarar 250 kronor. Så om jag dividerar den här med 100. Den här med 100. Så får jag 1%. Det är den som ni gör det. Ni letar efter 1%. Så får ni 2,5. 2 gånger åt vänster 2,5 kronor. Så om jag vill räkna 12% nu, så multiplicerar jag 1% med 12. Då får jag 12%. Och då gör jag också med den här. 2,5 multiplicerar med 12. Alltså 1% multiplicerar med 12, så blir det 12%. Och den här blir 12 gånger
2 är 24 och sen hälften av 12 är 6. 24 plus 6 är 30. Ni kan använda er miniräknare också. Men om man använder den här triangeln, jag vill att ni ska titta på den här ändå. Och då skriver jag här metod 2. Metod 2. För att räkna andelen så multiplicerar vi hela och andelen i procentform. Eller i decimalform, procent i decimalform. Så har vi hela är 250. Och andelen är 0,12. Använder ni miniräknare, det är 30 kronor. Ska vi gå vidare? Så har vi den här. Jag har min triangel fortfarande. Hur mycket är 45% av 160? Så har vi 45% av 160 kronor. Så har vi hela. Alltså den 100% är 160 kronor. Så har vi andelen. Hur många procent behöver vi? Så har vi 45% eller 0,45. Nu går jag att det är den som vi behöver bara är delen. Det är bara den som vi behöver. Så säger vi metod 1. Metod 1 då. Jag använder den här. Då har vi hela som är 760. Multiplicera med procent i decimalform 0,45. Så har jag 760 multiplicera med 0,45. Så har vi 342. Ska titta på metod 2. Metod 2. Så har vi 100% motsvarar 760 kronor. 1% motsvarar, dividerar jag den här med 100, den här med 100, så 7,6 kronor. 45%, det betyder att jag multiplicerar 7,6 med 45. Så får jag 7,6 multiplicerar med 45. Och då får jag också 342 kronor. Det är jätteviktigt med enhet om det är kronor, om det är meter eller meter. Så ni får välja vilka ni vill ha. Okay. Mer exempel har vi här. Flygbolag bokar ibland fler resenärer än det finns plats för i ett flygplan. Bolagen räknar med att personer bokar till ett flyg. Bokade ett bolag 105% av planets 220 platser. Hur många personer var inbokade på planet? Ska vi titta. Så har vi 105 av 220 platser. 105%. Så hela. Alltså 100%. Så får vi 220 platser. Andelen. Då får vi 105%. Jag skriver en gång till. 105%. Eller om vi dividerar 105 med 100 så får vi 1,05. Flyttar vi kommatecken två gånger åt vänster. 1,05. Så metod 1 skriver jag igen. Jag använder min triangel där. Så har jag delen är lika med hela som är 220 platser multiplicerar med 1,05. Så har jag 220 multiplicerar 1,05 så fick jag 231. Nej, personer den här gången.
inte platser. Så det finns 231 personer inbokade då. Eller metod 2 säger jag. Metod 2. Så är jag 100% motsvarar 220. En procent motsvarar 2,2. Så 105% är 2,2 multiplicerar med 105. Så 2,2 multiplicerar med 105 är också 230. Som sagt, det är upp till er vad ni vill använda. Mm, det finns en till exempel i er bok innan jag går igenom alla frågor. I webbandelen, vid en bokrea sänktes alla priser med 40%. På en bok sänktes priset med 80%. Vad hade boken kostat? Så har vi 40% motsvarar 80 kronor. Det här 40% är andelen fortfarande. Så skriver jag här andelen i decimal form. Och 80 kronor, det är inte 100% den här gången. Det här är delen. Så vi har delen som är 80 kronor. Och vi har andelen som är 40% eller 0,40. Om vi tittar på den här triangeln då, vi skulle räkna hela. Det är den som vi skulle räkna. Så för att räkna hela, vi ska dividera delen med andelen i procent är i decimal form. Så delen är 80. Dividerar 0,40. Så är jag 80. Dividerar 0,4 eller 0,40 är 200 kronor. Från början. Där är mitt annan metod. Men om jag ska skriva här nu. 40 är 80 kronor. Om jag dividerar båda med 40. Så får jag 1% fortfarande. Här är metod 1, metod 2, så får jag 2 kronor. Men jag behöver 100%. Så jag måste multiplicera 2 kronor med 100, så får jag 200 kronor. Som sagt, det finns olika metoder att göra och jag har lagt 2 metoder för det. Och lycka till! Min nästa video så blir det 21-21 då. Och resten av uppgifterna i boken. Vi ses då. Hej!